Idag ska vi ha en konsert på Bibliotekstorget i Kil för att hälsa våren välkommen. Det ska vi göra med hjälp av 1, 2, 3 och 4 på Dalidenskolan i Kil. Vi tycker det är roligt om de sångerna som farmor och farfar sjöng kan leva vidare i, även idag hos dagens skolbarn. Och sen om man då kan blanda upp det lite med egna sånger som barnen skriver och så blir det ju en extra krydda. Och nu är det dags för Tora, Alva och Klara som ska framföra sin egen skrivna låt Min bästa vän. Hur var det? Spännande. Det var kul. Ja, jätteroligt. Har ni tränat på det här länge? Ja, ganska länge. Hur gick det då tyckte ni? Det gick ganska bra. Vi hoppas att folk ska få en trevlig stund här på torget och att vi ska barna ska minnas det här när de blir äldre. Och att det möjligtvis kan bli en tradition. Jag går nu. Sumpadeladeliv. Det är fina tid. Då sticker sig i jula och gusselar på solen. Vad är bäst med våren tycker ni? Att sommaren snart kommer och att det blir lite varmare. Har ni sett några vårtecken hittills? Ja, jag har sett nässelfjäril och citronfjäril. Blommor. Och jag tyckte ni var ett jättebra vårtecken. Tack så mycket! Blink, blink,